Men jag springer så kör ni på dem. Nu får de inte ens på länge. Men ni kan komma hem till mig, det vore jättetrevligt. Du vill bara springa hit, så kommer du vägen. Okej. Okay. Jesus, vad många det var. Nej, då kommer jag... Zombies kan jag ha sönder lastbilarna, eller bilar och sådär. Du får backa över den. Fett död zombie. Vad fan är du då, Kalle? Vart vägen ner i? Ja, men den här nere, lilla där. Som går genom staden. Okay. Är det du som springer uppe? Hjälp! Jag har nog efter mig, man ser så. Så det är väl akta zombien där framför? Framför? Ah! Man hör hur zombien så ah! Och jävlar vad Kalle! Kör på dem! Alltså, det är lite farligt. Run them over! Den backar inte så jävla fort alltså. Men om jag springer ut på fältet en bit så kör du på dem efter. Där fick du många alltså. Fyra stycken. Det var två som bröt benet bara. Just get in the fucking truck. Ja, det var bandage. Nej fan, jag missade honom. Kunde bara landa på den där. Det var en zombie. Ja. Kalle, du måste bandagera dig innan du åker in, tror jag. Annars kommer du... Ja, men kör biten, bort en bit så är vi av med den. Go man, go! Ja, det är fucking gräs, jag kan inte åka fort där. Vilken bil har du då? Inte efter oss. Nej, vad är det då? Vet du, apropå den här hacking-grejen som kommer. Ja. En gång så när jag körde på en server så vet du, spånade alla på samma ställe så här bara. Och så var det alla bara började skjuta direkt. Och jag var typ den enda som överlevde. Så det var så här, jag hittade hur bra loot som helst liksom. Så här, GPS, night vision, allting liksom. Men sen hände det igen typ 20 minuter senare och då dog jag. Simon, vart är du någonstans? Login screen. Jag tror nog att stänga ner och öppna en till för att allting laggar ihop när det tar. Nu åker du fel håll om vi ska åka till Elektron. Ja, men jag tänkte att vi såg att han dog så jag tänkte om han spanade. Aha, okej. Okay. I will soon spawn. Stänger av motorn. Börjar. Men kan vi gå ut här och typ någon kan ge mig lite käk? Om någon har extra käk. Jag har ingen mat va? Jag har i och för sig mat. Mm. Går du då? Där, oj, ni kan väl dela på det där då. Vad gör du för att kolla vad som finns i bilen? Ja, du har ju fett mycket skit här. Ja, jag vet. Mycket sånt där för att typ... Reparera eller något sånt där. Oh, sweet cooked meat. Det är typ nicer att ride in the back, för då kommer ju inte... Om man sitter fram, då kan man ju bli skjuten ändå såhär random typ. Sant. Ingen, eller ja, det är klart de skjuter dig bak också, men... Då ser de igen inte lika bra. Man borde kunna stänga den här flärpen som är i bak. Ja, faktiskt. Det hade varit nice. Shotgun! Well, you can't use it. Sitta och skjuta ut ett fönstret. The black guy sits in the back. Oh, rasistiskt. Jag är ju arab i det här spelet. Jag såg att det fanns här kineser också. Mångkulturellt. Jag är en arabnörd. Med röda små böga glasögon. Skönt att välja här. Jag är the cool black guy. Yeah.
biten i någon sån. Ja, det är du som kommer dö först. Så det... Ska vi köra ut på järnvägen igen eller? För det kommer ju packa ur det här. Fan. Nu är elektro igen. Ja, men okay. Spring. Vi kör dit då. Spring mot kyrn och så... Oh shit! Jag ska köra på en gren. Ett hårt träd i alla fall. Da-na-na-na-na-na-na. Ska jag ta en Jerry tank eller? En Jerry can? Nej, det är... Ja, du kan ju sätta den i bilen bara. Om du har tagit, den tar typ 3 till inventory spaces. Vad sa du? Den tar 3 inventory spaces. Jag sa att det är svårt. I wasn't fucking talking to you. What? Come on, dude! Dude, I'm almost done. Vi måste tanka efter att vi har plockat upp bilen. Nope, no sniper. That sucked. Yeah, chill, dude. Sitter här bakom dig. Hello! Där är du någon jävel. Bara kör på honom fort. Det är inte du va, Simon? Nej, jag är uppe vid ett fyrtorn nu. Alldeles i källor. Nej! Ja, det fick han! Han började bröda. Yes, jag går ut och skjuter honom. Ja, gör det. Jag kör över honom va? Men han har kryper dig. Nej, jag går ut och skjuter honom. Ja, men jag kommer inte klara det. Jag kör för sakta i. Yes! Åh, gud vad kul! Oh, det bästa var att det där spelade jag in också. Jag tar hans. Hur hade han för vapen? En double barrel shotgun bara. Så var kräft. Jag var lite rädd att han skulle skjuta mig när jag åkte rakt på honom. Yes! Fast det står zombies killed. Ja, jag fick inga murders eller någonting. Plus poäng. Ja, det är uppenbarligen ingen zombie. Han var kanske liten. Ja, precis. Han skulle precis bli. Ja, det var jävligt nice. Man hörde hans ben back. Så jag bara, åh, åh. Det är lite nice att avrätta honom. Fan vad kul man hade vänt sig om där uppe. Det är så skönt att han liksom hade det här panikkrypet mot ladan också. Vad jag hinner. Han visste väl typ inte att ni satt där bak henne och trodde att jag var där. Nej, precis. Surprise, that's fine. Ja, det var lite bra. Vad har vi här då? Är det någonstans nu då? Är det du som har en zombie efter dig? Ja, det är... Nej, jag är inte riktigt kärd med. Ja, kör över den här med. Mr. Mojo! Ja, är det ni som sitter en... Ja. Ja, ah, jag ser er på andra sidan. Vi körde just en jävla kille till. Kamskrövan. Okej. Okay, yes. Kör över med sånt. Jag vet, han drog dock inte väl. Vad gjorde han det? Vart tog han vägen? Han ligger där. Jag tror han är avsvimmad. Ja, han kanske loggar ut. Han blev kickad från servern. Ja, det var för att han skrev kamp säkert. Ja. Var var du någonstans? Jag är på andra sidan sundet. Det var ändå kul om han överlevde där. För då ligger han där, vet du, med dina ben och så här. Kan inte ens dö typ, liksom att du krypar till någon sån buss. Spelar du in nu igen, så det? Japp. Jag är där också. Då fick vi två jävligt nice. Vad kör du upp här för? Här är det ju inte ens. Jag kutar längs stranden. Jaha. Ja. Jag tyckte alltså jag är på andra sidan eller något sådär. Alltså jag är på andra sidan sundet. Jaha. Fett nice. Att det är två stycken. Hoppas att de har någon gear då, för jag har ingenting ens. Där är Simon. My girl. I see Sim. Ja.
No! Get in, bitch! Så är det inte Sim. Du måste stå där bak, tror jag. Ja. Ja, det är Sim. Nej, du kommer in. Ja. Fan, det är vi tre stycken. Ja, nu sitter vi tre! Nobody wants to ride with the black guy. Jag har negen i bak kvar. Åh, gud vad... Ska vi till Elektro, eller? Eller ska vi åka till den där lilla staden? Jag vet inte, det finns ju en bra väg. Finns det bensin här någonstans? Eller det finns ju i den här staden lite söder om den, vad fan. Eller ja, det finns ju i Rågor också. Om du svänger vänster här då. Och sen... så vänster när vi kommer till nästa väg där. Finns det... Oh shit! Bensinmack lite längre ner. Mitt spel tabbade ner. Jag tar sig självt. What the fuck just happened? Sådär. Go! Truck! Varför? Jag kan inte gå in i bilen. Men nu. Weird. Fan, här. Gud, folk blir kickade på den här servern alltså. Ja. Script restrictions. De säger fula saker. Ta kör över gräset här till vänster bara. Ja. Här. Ja. Den är typ lite lagom eller något. Eller nej, lite längre ner. Det ska finnas en väg in till höger där framme som det ska finnas en mack vid. Ja, det finns en här nere också. Och det är längre upp till... Ja, det finns ju tre stycken här inne. Det finns en lite längre ner på vägen här. Det där var fan på fintåret alltså. Där har du ett med sin mack. Sweet! Jag har vältat den. Dör upp bakom där så att du vet det. Ja, ska vi tanka? Jag backar inte nu, för nu står jag här bakom. Engine parts and shit. Engine off. Main rotor assembly, fuck yes. Oh, det kommer en zombie. Var? Där, bakom huset. Bakom macken. Och framfyllde man på i fram eller? Här på där. Vänster om den. Bakom, på andra sidan, eller om man kanske kan... Ja, jag har det. Oh, det kommer en till, bakom dig Kalle. Ja, nu. Bakom mig. Oh. Kan du ta honom, Per? Ja, jag håller på att fylla på bensin just nu. Okay. Men när jag kan... Det låter någon låt springa cirka här. Men måste man ta en jerrycan som man springer och fyller på och sen fyller i, eller? Alltså, om det är ett... Jag kan då skjuta dig, Kalle, eller jag menar. Wow, det var nära mig. Ofta han inte dog. Ja, det är zombies. Det där skottet som jag sköt lär ju för sig hela. Om vi behöver mat så finns det en ko där uppe också. Hur fyller man på jerrycans? Jag tror jag ska gå och skjuta ko. Du mausar, mausar over och så scrollar du liksom på. Så ska det gå. Funkar det? Ja, men jag menar i bensin, med bensin liksom. Ja, men du ska bara... Har du tomma? Ja, yes. Har du tomma? Ja, jag har två tomma, men jag ser det inte. Aha. Jag får inte upp någon mouse-grej. Vänta, jag ska... Men för det är inte den här, va? Nej. Utan det är... Det ska liksom vara... Du går inte högerklicka på den där. Ska vi åka till en annan mack eller? Fan, vi har ju... Jag har en hel ryggsäck nu fylld med kött. Det är nice. Nej, det verkar inte som att fylla på den här nu. Zombies! Refuel. Hur mycket behöver den då? Kolla så att vi inte...
Men min gubbe är typ helt slut av allt springande. Nej, kanske inte går att fylla på den här. Kommer en zombie här borta? Kommer tre. Fuck! Fan vad det laggar. Ja, bra. Nu är den full i alla fall, så nu behöver vi inte fylla på den. Ja, in i bilen då. Om vi överlever. Ja, måste dra på Band-Aid. Men din jävla ass-zombie. Jag är färdig. Ja, jag är så klar. Kan någon skjuta honom eller? Hoppa in bara. Ja, hoppa bara in i bilen. Ja, det kan jag tydligen inte göra för jag måste reloada ja, först. Jävla fitt skit. Akta, ja, du kör på. Jag försöker backa över dem för fan. Ja. Jesus. Jag var inne, ja. Skriker åt mig, gå in i bilen och sådär går bak och ska ju försöka backa över. Nu hakar vi dock åt fel håll. Ska vi till Star Wars Sågbar eller? Var ska vi? Ja, men bara dit och luta med dessa grejer. Åt helvete. Vilken sladd. Ja, jajamän. Wow. Klockren. Ah, fint landskap. Ja, får man nice inte behöva springa alltså. Ja, faktiskt. Hittar vi en till lastbil så lär vi ta den också. Ja, vi tar väl alla. Jag hoppas ni har det trevligt där bak allihopa. Det är väldigt ensamt här fram. Vad kul om man kastar in en granat här i bak. Vad kul om man skulle så här, se bilen springa upp på vägen som vi så här, precis när vi kör förbi så skjuter de er till. Behöver vi mer kött där borta? Alltså jag har 8 stycken steaks i min ryggsäck så det är nog lugnt. Vi borde göra en eld och tillaga dem. Screw you man! Nej, men mer är bra! Jag har inga matches, så jag kan inte göra eld. Jag kan göra eld. Ta höger här, ut på gräs. Vill inte ta vänster här? Ja. Nej, höger där tror jag. Om vi ska upp till större sopor så är det ju... Men nu är vi ju vid Cabanongo. Jaha, vi hade bara följt vägen rakt upp. Okej. Den är understand. Kör igenom staketet va? Ja, men jag vill inte köra in den. Ser man typ lastbilens skick på något sätt? Alltså en spelare kan du göra det. Du har ju där uppe bredvid fuel. Har du ju hall och engine och sånt grejer. Ja, det är det. Ja. Allting är grönt. Ja, är allting grönt eller? Ja. Ja, då är det väl chill. Sweet! Ups. Det är den som är ganska chill. Det här är ju dock ganska bättre, ganska känd sniper ställe. Den här skogen här uppe till vänster. Skulden där. Fast nu vet jag inte om det är någon på den här servern, men eftersom det är bara en 10 pons. Då kör vi dit och så kör vi på. Ja, zombie. Finns det något bra där inne eller? Nej, typ inte. Ett tält, men vi har ju 3 tält i bilen. Ja, precis. Akta mig! Kommer en till zombie bakifrån nu. Oh. Get in, fuckers. Jag är i bilen i alla fall. Jag är inne.
på inne. Kalle, var är du någonstans? Jag blev just av med min backpack när jag hade köpt. Men den kommer upp där på marken. En bra grej när man ska ta en backpack, det är att du tar open Alice pack eller vad det är. Och sen tar du open din bag och flyttar över allting så här. Och så, till den backpacken, och sen tar du upp den andra liksom. Och försvinner aldrig någonting. Det är på baksidan. Let's go! Okej, vart kör jag någonstans? Oj! Jag väntar på den här vägen. Oj! Så, ja, kör det ju vänster. Så har man ju som en lastbil att man bara kan köra igenom allting. Jag känner mig lite elak faktiskt. Oj! Jag ser en pipa sticker upp ur tältdelen. Ja, det är min shotgun. Det är bra. Vi är på väg tillbaka. Ja, men vi har såg tillbaka om vi ska till pipa. Black Arrow babies. Fan, min skit ligger Larry, i stället. Larry, Larry, Larry baby. Oh! Shit! Sen, va? Trycker på va? Ska gå, den väger mer. Oj, oj. Vad är det här för ställe? Det här är Cabba Mango. Jo, men jag tänkte att de hade några jävla typ arbetsläger där. Ja, det var ju ladorna där. Vi ska rakt fram, ja. Ja. Oj. I nästa stad finns det också en grocery store och ett pocket sån här stor skola typ. Eller fan, nej. Om vi vill kolla det. Nice. Var har kobran här inne eller? Jag har med mig den. Ah, så okay. Att klockan sen safe. Kom från sidan. Nej, back andra hållet. Jag kör igenom. Fan, jag kör igenom. Det är bara jävla... Nej, jag kör igenom. Nej, fuck. Ja, du... Kör igenom. Kommer det här va? Alltså, vi ska ju kolla de här då. Sågsalarna. Ja. Där kan vi ju kolla ut när jag hoppar ur ATV:n och jag kollar den här längst bort till höger här. Ja, jag kör kring lite här och kollar. Det ser inte ut som det är någon här i alla fall. Nej, eller så är det någon som ser oss och bara shit. Inga det ligger en död zombie där borta eller om det är en död spelare. Döda militärgubbar. Jag vet dock inte om några grejer har spånat än eftersom vi är så snabba liksom. Ja, nej, jag tror det verkar inte så mycket. Jag kollar i de här. Jag kollar om det är så jävla mot det här som man förbi. Ja. Det ser inte ut att vara någonting där. Det där är dock döda spelare. Det ligger två döda spelare inne i brandstationen. I get out! Simon är våran looter, han springer in och lootar. Ja, precis. Holy shit! Det kommer några zombies från radiotornet. Det kommer många zombies därifrån. AKS Cobra... AK... Kobran, den vill du fan göra. Eller ta den om du behöver, men annars, om ingen vill ha den så tar jag den. Har vi en kapra om någon vill ha den? Ja, jag har, men det kommer zombies här till dig. Många zombies här. Ja, ja. Ah, jag hoppar in mat igen. Jag försöker hoppa in i lastbilen igen då. Ja, spring. Kom från sidan. Jag står bakom. Nej, inte jävla rearm, fuck off! Jag kan försöka köpa ett sånt också.
Holy shit. Var kobran här inne eller? Jag har med mig den. Ah, okay. Klockan sen safe. Kom från sidan. Nej. Back andra hållet. Jag med. Sweet. Och nu har du börjat spåna grejer i hangaren i alla fall. Jävlar vad zombies. Nej, fan. Ah, de flyr från and mig. And I was backing up, backing up, backing up, backing up. It's my daddy told me. Hoppas det är någon som ser det här så att man kör fett skräck. Ja, du stannar lite så hoppar jag ur och så börjar kolla igenom. Ja, kolla det där kontrolltornet där uppe också. Oh. Ah, fuck. Catch you back, Jack. Damn it. Damn it. Ha! Kollade du tonerna här uppe i plantationen också? Nej, jag tänkte jag skulle springa dit efter vart här inne. Ja. Det kom så pass mycket zombies så att jag skulle springa liksom. Ja, precis. Smoke grenade 2. Ja, de är roliga. Bra att ha också om man vill göra något sånt. Yep. Jag tror jag får droppa kobran. Ja, jag kommer att hämta den. Du är uppe i radiotornet nu, va? Ja, jag lägger den här uppe. This was hilarious. Varför är det inte allt man kan öppna sin backpack? Sorry. Jo, när jag klickar på den och klickar på open. Ja. Nu gick det upp när jag har släktat någonting annat där. Ja, men det är sakerna som är i din backpack. Ja, det går annars också. Ja, det är bara det att det står uppe i den svärmen, står det så att din backpack, nu kommer jag upp på trappan. Yes, grenarna ligger där i högen. Mm. Alltså, det är, den öppnar liksom inte ett fönster som när du lotar. Nej, sakerna hamnar i samma lista som... Om du klickar på vänster, ja, exakt. Ja, ah, okej. Okay. Ah, nej, de kom inte ut nyss. Jag vet inte, det är någonting som är buggat med den här. What the fuck, nu försvann ATB'n, tror jag. Nej. Nej, där var den. Jag drar upp i brandstationstornen. Ja. Jag åker bort och kollar med hangarerna här borta. Så... Jag känner mig lite som en Transformers. Wow, fan vad fett att zombies där. Jag undrar om de har bra saker på sig. Ja. De kan ju ha vapen. Jag har hört att man ska kunna hitta night vision och sånt på zombies också, men det är en väldigt svag. Man kan hitta radio och sitta på zombies. Det här zombies som skadar. M9, sweet. Nej. Kom hit. Fan då. Tråkigt att jag inte får några kills för det här. Ja, nu är det någon som skjuter. Asså, vart då? Ja, det är här uppe norrut, men jag kommer ner till den. Kör över honom. Nu ser jag honom inte dock. Jag vet inte ens om det är på mig. Kollade du det här
Vad är uppe här i alla fall? Sovsalarna. Det finns ju alltid vatten, men där kan det ju vara någon som är det. Jag försöker spana lite härifrån tornet, men jag kan inte se någonting. Än. Ah fuck, jag fick slut på fuel. Shit. Ja, jag kommer. Var är du någonstans så? Den står mitt på halvaren, jag tror. Men sköt de från ert håll, eller? Ja, det här norrifrån typ. Alltså, det är en bit ifrån dig, så det är den. Nice. Du... Jag kollar där, så här bara. Tänk om du ville ta en fjol sen så... Du kan ju hålla dig där vid ATV'n och om det kommer någon och försöker ta den så kommer du köra på den. Kör ju lite zombies än så länge. Mm. Jag försöker gå runt i husen där och se om jag kan se någon. Han är inte en till av Quest Cobra om det är någon som vill ha det. Det är lätt. Men han sjöng inte också. Okej, jag är ju bara kvar, vad är det, AKS 74U. Så det kan nog vara... Jag tror det var en sån man kallade sig komma. Ja, det var en Cobra. Yes, vart? Nej, var ju borta i husen där, eller? Ja, ah, det här långa huset typ. Om man... Du springer igenom det här industriområdet först typ. På andra sidan där. Yes. Finns det ett litet sådant hus. Jag försöker vara lite sneaky om det nu var någon som sköt mot er. Ja, det. Jens, kom till den här ATV-en sen. Ja. Kan jag... refilla den. Jag vill bara köra i över de här då. Ja, gör det. De springer ju längs kanten här. Ja, jävlar. Jag vet inte om de är döda. Det är kul. Är det några som är döda här så? Vid, vad är den stora metallbyggnaden? Var det någon som skjuter? Det var jag som sköt ett skott. Yes. Jag tänkte det kanske är någon där borta vid den hangaren eller vad man vet inte. Mm. Jo, det kommer en zombie. Jag försöker backa över honom. Nej, fan, jag missade honom. Han kommer på dig. Han är precis bakom dig. Ah, sådär. Nice. Fan, jag kan typ inte. Jo, men den är väl... gå runt den då. Mm. Försök hitta vart jordtanken är någonstans. Fan vad bär det ser ut. här är inte höger där bland husen ska finnas ganska bra gear. Eller ganska bra loot. Enligt mig det är bara residential. Alltså så här vanliga hus. Nej, det ska, det ska finnas military. Ja, vi kan ju kolla. Menar du de där det röda huset eller? Är inte höger här inne bland de här husen så kan vi ens... Ja, där finns det. Sovsalarna, ja. Där finns det. Fast här är det ganska ofta folk alltså. Ja, det är ju precis. Eller vad fan. Nej, det är fan, vad är ingången då? De här kommer inte ens in. Nej, där finns det bara ett. Här är ett hus som man kan gå in med. Oh, det kommer ut zombies härifrån nu. En jävla massa. Ja, det spawnar en hel del zombies här också nu. Det är jag som skjuter nu. Yes.
Oh my god, jag hatar när zombiesarna... När man precis skjuter och då vet du, hoppar de iväg liksom. Ja, man har dem i siktet och sen så bara helt plötsligt smäller de. Jag tror jag kör på dem lite bara. Ja, inte nöjd. Nej, det är bara jag vet inte vad siktet är. Nej, jag är inne i sovsalen här. Okej, ja men då så. Ja, vi dödar lite zombies här utanför. Ja. Finns det något bra där inne eller? Det finns ammo och lite prylar. Vad för ammo? Smoke grenade. DMR och shotgun. Okej, okay. Ja, det är inget vi har. Så jag ser om det går att komma in från andra hållet. Nej, vad fan? Ja, men kom det ligger ju saker där. Ja, vänta, jag kommer. Ja, just det, man måste kliva över skiten. Ja. AK. Jag har ju kastat. Nej, stuntdagare och M203 HE. Ah, sweet. Glock 17. Så fan vad jag... Ja, en AK Cobra. Yes, thank you. En... MK48 mod 0. Oj jävlar. Vapen. Ja, det är bra. Machine gun, light machine gun. Stuntag, hand grenade. Jag tänker ta den här kobran också faktiskt. Men i min backpack. Var ni skott? Ja. Zombines! Ett hjul. Han lägger in dig. Holy shit! Åh, oh, fuck ass. Ja, men jag har fett mycket zombies. Är det någon av er som står vid dörren eller? Ska jag sitter fast i dörren. Okej, okay, Jag försöker döda lite zombies utan att döda dig. Jag har gått in i rummet här istället nu. Jag skjuter vid ingången här nu. Yes. Jag kommer ut i rummet. Det kommer en zombie där. Jag tar den. Fan att den aldrig ska gå på full auto. Du kan ju ändra det typ, tror jag. Om du klickar på F. Jo, precis. Men den byter alltid tillbaka till full auto om jag byter vapen. Den kommer typ en zombie till, men inte så mycket mer. Springer till bilen, ja. Ja, där satt du. Ja, länge till juli. Ja, det är bra. Jag har en fuel tank part också. Ja, jag kom bakom. Ja. Jag är inne. Vänta, ska jag lägga i fuel tank barns också? Ja. Jag körde bara över lite zombies som kryper omkring. För det är väldigt kul. There is one coming!